Come down. Come here. Now come down. Now come down. The expedition. Och så får resas upp. Ja just det, så får du stå. Så det inte blir att du lockar på henne. Bra. Olga, har du sett? Vilken lapptjupning. Ja, ska ha den Olga. Ska ha den. Ja. Då kan du släppa. Precis. Fokusera in henne. Kom då, Olga. Kalla på henne. Kom då. Eller gå och hämta henne. Här har vi bort.